Hej och välkomna till Play One Legacy. Idag så är året 1980 tydligen. Jag ska spela Fishing Derby. Jag hamnar i sån här sjok att jag ska spela igenom spel genom spelhistoria. Och nu har jag börjat om igen. Jag är på året 1980 och av en outgrundlig anledning ska jag klara ut Fishing Derby. Det gäller att ta den fisk som är längst ner för att få så mycket poäng som möjligt och akta hajen. Datorn är en svår motståndare för att vara ett Atari-spel, skulle jag säga. Att liksom få the catch of the day mot Ataris AI från 1980 är inte helt enkelt. Jag vill ha den fisken. Så det gäller att komma först upp till, jag tror, 99 poäng. Och jag är på vänster sida. Här då, va? Så jag leder just nu. Jag är den röda fiskaren. Men det är som att AIn har ju fiskat på djupare vatten, eller? Kan jag få den? Jag måste testa om jag kan ta den. Nej, han fick den. Damn, jag har inte tid. Jag måste ta någonting. Varför spelar Fishing Derby? Är det ett roligt spel? Nej, det är lite av ett... Fasen, jag fick inte den fisken. Det är lite av ett tvång för mig. Jag spelar oftast om... Nej, det där var bara taskigt, hajen. Jag spelar de spel jag liksom har tillgång till. Och de som jag vet att jag kan klara ut. Och att klara ut ett Atari-spel är by no means en svår sak att göra om man liksom, om det är ett sånt här spel. Det gör man ju till slut. Jag borde vinna där om inte den där hajen. Kom igen nu då. Så där tog jag en uncontested angler samtidigt som en fet gräsklippare håller på och klipper gräset utanför fönstret här utanför. Så, det var allt för den här videon, för att det är liksom, det är det här spelet jag spelar nu, och nu har jag ju klarat ut det. Tänk om spelen tog en minut att klara ut nu för tiden. Det hade varit en... då hade man inte köpt spel längre. Men, ja, det är 1980 här.